Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Skäggfobi. Det här är kanalen där vi inte snackar om fobi för skägg, men social fobi, ångest, depression och mental hälsa i övrigt. Jag heter Andreas och jag kommer berätta min historia från slutet av högstadiet upp till vuxen ålder. Hur jag har upplevt social fobi, ångest, depression och andra problem som har ställt till det för mig i mitt liv. I förra videon pratade jag om gymnasiet, om hur jag gick 4 år i gymnasiet och fick inte ett enda betyg. Visserligen inte mitt fel, men är ni intresserade av att kolla på den? Länk finns nedan. Jag nämnde också i slutet av den videon att jag åkte på en reseledarutbildning i Österrike. Och då kanske ni tänker, hur i hela friden kan du åka på en reseledarutbildning i Österrike när du har social fobi? Jag visste inte att jag hade social fobi. Jag mådde bara väldigt dåligt och jag trodde att det var något som skulle gå över. Det här var efter gymnasiet. Jag mådde skit som sagt. Det var mycket funderingar på vad jag skulle göra med mitt liv. Jag hade inga gymnasiebetyg och jag var så rädd att det skulle ställa till det så mycket när jag skulle söka jobb. Nu visar det sig att jag aldrig behövt visa mina betyg när jag sökt ett jobb. Det kan i och för sig vara för att jag inte har sökt till jobb som läkare och sånt där. Men jag kände att jag ville jobba med människor, konstigt nog, på något sätt. Och då hittade jag en reseledarutbildning i Österrike. Jag tror att det var genom Alpresor. Den kostade ungefär 10-12 tusen om jag inte har fel. Jag kommer ihåg att det var något jag verkligen ville göra. Och mina föräldrar hade sett på mig att jag inte mådde bra och att jag var ledsen för det här med gymnasiet och betygen och allting. Så att de bestämde sig för att de skulle skicka mig på den här utbildningen. Eller den här reseledarutbildningen. Sagt och gjort, vi åker bil till Stockholm från Järvsö. Det tar 3,5 timme. Vi väntar på stationen i cirka 1 timme, sen går bussen mot Österrike. Jag ska nämligen åka buss helt ensam eller med massa andra människor som jag aldrig har träffat, inte känner alls, i en fullpackad buss till Österrike. En resa som skulle ta strax över 24 timmar. Jag vet inte riktigt vad jag tänkte. Jag tror att jag ändå försökte göra någonting normalt och någonting speciellt för att jag verkligen ville göra det. Det började ganska tidigt på bussen. Jag har alltid avskytt grupplekar och liknande. Alltid när vi har varit på skolresor eller allting. När man började i skolan, man skulle leka, man skulle sitta i en ring, man skulle lära sig varandras namn genom att slå varandra med en tidning. Jag hatade det. Jag tyckte det var så jobbigt och så hemskt och nej. Såklart så skulle vi leka på bussen. Jag kommer ihåg att jag satt själv i mitten av bussen. Bussen var snudd på fullsatt. Det var nästan folk på alla säten. Jag tror att det också var en dubbeldäckare, så det var folk både upp och nere. Det är lite luddigt med vad jag kommer ihåg och hur, men jag vet ändå till 90% vad som hände hela vägen. Och visst, jag tycker om att åka buss, jag tycker om att åka bil, jag tycker om att åka tåg, för jag gillar att titta på vad som finns runt omkring mig. Till exempel åka buss genom Europa, jag tyckte det var hur kul som helst, jag tyckte det var så intressant. Men nu var det så att vi skulle leka lekar, vi skulle lära oss prata, jag vet inte om det var tyska eller österrike, någonting. Vi skulle lära oss språket för att kunna prata med lokalborna. Och de delade upp in oss i grupper, vi gjorde språkövningar, vi gjorde lekar, allt möjligt. Och det var så jobbigt och jag hatade varje sekund av det. Men sen kommer de här stoppen. Vi måste äta såklart. Och vi måste gå på toa. Bussen hade en toalett, men jag var som jag var. Jag vågade inte gå på busstoaletten. Det gör jag fortfarande inte i vuxen ålder. Jag vågar, men jag har aldrig gjort det. Utan jag håller mig om jag behöver. Kanske inte så bra, men så är det. Jag gick aldrig på busstoaletten. Vi stannade i Tyskland, har jag för mig, för att äta på någon vägkrog. Innan jag går vidare, så här var det. Det var en del människor på den bussen som kände varandra sedan tidigare. Jag tror att det var kanske
10 stycken som var en grupp kompisar som hade bestämt sig för att åka på den här utbildningen. Så de satt ju och pratade såklart. Sen var det ju så att de här personerna, de var ju redan väldigt öppna. De var turisminriktade, om man säger så. De visste vad det här betydde. De visste att de skulle prata med varandra, med annat folk, med turister, med folk som bestämmer allt möjligt. De var beredda på det här. Jag hade ingen aning. Jag trodde att jag skulle få åka skidor. Konstigt nog. Jag vet inte varför jag trodde det. Men i alla fall. Alla andra började känna varandra. De pratade, hade kul. Jag vågade inte säga ett ord. Jag satt på mitt säte tyst, lyssnade på musik eller läste en tidning. Jag försökte sova, men jag var för nervös. Jag kunde inte sova på hela bussresan. Så bara där så sov jag inte på mer än 24 timmar. I alla fall, vi stannade i Tyskland. Vi skulle gå in och äta. Och där hände samma sak som i gymnasiet. Jag har ingen att äta med. Jag hamnar lite bakom alla andra för jag lät alla andra gå av först. Och alla går in på den här vägkrogen där det redan är massa folk. Och jag vänder i dörren. Jag klarar inte av det. Jag vänder, jag går ut till bussen. Jag kommer inte ihåg om bussen var låst eller inte, men jag vet att jag gick aldrig in och åt. Jag tänkte i alla fall att jag måste gå på toa. Så jag ställer mig utanför toaletten. Där är det jättekö. Det är kanske 40 personer som ska in på toa samtidigt. Och då känner jag att nej, det här går inte heller. Jag kan inte stå här. Så jag går ut igen. Så var det resten av resan. Jag gick inte på toa. Jag åt ingenting. Jag sov ingenting på mer än 24 timmar. När vi kommer fram till hotellet, då kollapsar jag. Jag svimmar i lobbyn av utmattning, hunger, allt möjligt. Självklart så skickar de upp mig på ett hotellrum där jag får ligga i 3 dagar. Jag fick även gå till en läkare där i Österrike som tog EKG och allt möjligt. De såg ingenting konstigt. Jag fick ju någon att bo med såklart. Jag kommer inte ihåg vad han heter. Men han var trevlig. Men där är också en grej. Rummet vi fick, det var en stor dubbelsäng. Och jag som inte tålde nya människor skulle sova i samma säng som en helt främmande människa. Bara det var skitjobbigt. Men första natten, jag däckade såklart. Jag kunde inte göra något, kunde inte äta någonting. Jag kunde inte vara med på den stora middagen vi hade. Jag kunde inte vara med på genomgångar. Jag kunde inte följa med i backen dagen efter. Vi skulle vara där i 1 eller 2 veckor tror jag. De 2 första dagarna var de ansvariga, de reseledarna som hade hand om oss, jättetrevliga. De tog hand om mig, de skickade upp mat på rummet, de tog mig till läkaren. De försökte verkligen få mig att må bättre. Den 3:e dagen, då var jag som bortglömd. Jag fick ingen mat den 3:e dagen. Ingen kom med mat. Ingen kom och frågade hur jag mådde. Jag mådde lite bättre, om man säger utmattningsvis. Jag hade ändå fått i mig lite mat de 2 första dagarna. Men jag kände att det här går inte. Så jag gick ut själv. Hittade en butik där i Bad Gastein. Jag lyckades köpa lite skumgodis, kommer jag ihåg, och en dricka. Inte för att det hjälpte någonting, utan det kanske gjorde det sämre. För att det är inte så speciellt bra att äta godis efter allt det där. När 4:e dagen kommer så kommer en av de här ledarna och säger att de har bestämt att de ska skicka hem mig på flyg. Och det tycker väl jag är rätt skönt. För att nu vet jag att jag får komma hem. Problemet var att en av de ledarna skulle följa med mig till flygplatsen. Jag kommer inte ihåg vart jag flög ifrån. Men jag kommer ihåg att vi fick åka taxi eller buss ganska länge. Eller om det var tåg till och med. De släppte av mig på flygplatsen. De åkte tillbaka till Bad Gastein. Och jag var där på flygplatsen själv och skulle ta mig hem till Sverige. Här kommer inte jag ihåg någonting. Jag hade skidor med mig. Jag hade en resväska med handbagage. Allt jag kommer ihåg från att jag vart lämnad ensam på flygplatsen där till att jag kommer hem till Sverige är att jag hämtar ut mina skidor och grejer på Arlanda. Jag kommer inte ihåg någonting emellan där. Ja, jag vet inte om jag svimmade, däckade eller vad som helst. För någonstans kommer jag ihåg att flygvärdinnorna, de visste att jag mådde dåligt. Och ja, jag vågar inte säga hur det riktigt var. Men min pappa kom i alla fall att hämta mig på Arlanda. Och då hade jag knappt ätit någonting på 4, nästan 5 dagar. När vi åkte hem så svängde vi in på Max eller McDonalds i Uppsala. Och jag tror aldrig
aldrig någonsin ha älskat snabbmat så mycket. Jag åt det jag kunde. Inte jättemycket, men det var så gott. Det var så helt fantastiskt. Grejen är den att när jag kom hem sen så sa jag ju att jag varit sjuk. Och det är ju halva sanningen. Det här har jag aldrig berättat för någon förut. För jag berättade aldrig att jag inte vågade gå på toa. Jag vågade inte sova. Jag vågade inte äta. Utan jag sa bara att jag mådde skit när jag kom fram. Och att jag trodde att det var bussresan som hade ställt till det. Nu visade det sen i senare år att det där kan ha triggat en hjärtmuskelinflammation. För, ja, det kommer vi till i en annan video. Men jag sa aldrig att jag mådde så här dåligt och att det var någon form av ångest eller social fobi som gjorde att jag vart sjuk. För hade jag vågat äta, hade jag vågat gå på toa, hade jag vågat sova, så kanske jag hade varit reseledare någon gång i mitt liv. Nu vart det inte så, utan jag vart hemskickad. Vi fick pengarna tillbaka, i alla fall en del. Det var den reseledarutbildningen. Och det var nästan spiken i kistan för mig i och med min sociala fobi och ångest och depression. För här någonstans kände jag att nu kommer allt gå åt helvete. Hur ska jag kunna göra någonting annat om jag inte klarar av det här? Nu fick jag visserligen ett jobb som supporttekniker här lokalt i Järvsö på ett företag som min kusin drev då. På något sätt så lyckas jag även skaffa en flickvän under den tiden. Jag fick också min första egna lägenhet med hjälp av mina föräldrar såklart. Och när jag pratar om det här och tänker efter så mina föräldrar måste ha förstått någonstans att allt inte stod rätt till eftersom de hjälpte mig så himla mycket. Men sen kommer vi till det att min flickvän var otrogen, vilket gjorde att jag sumpade mitt första jobb. Men det tar vi i nästa video. Då tar vi också upp att jag flyttade hemifrån. Jag flyttade från den här orten för första gången och började jobba på ett stort företag. Men det tar vi i nästa video. Jag hoppas ni har gillat den här historien. Allt jag pratar om kommer direkt från huvudet. Det är inte skriptat. Jag pratar på och minnen kommer hela tiden, så jag har säkert glömt en massa. Men det här är min råa, oredigerade historia om hur min sociala fobi, ångest och depression kom till. Som sagt, tack så mycket för att ni har tittat. Jag lämnar en länk nedan till spellistan där ni kan se alla avsnitt. Det här är avsnitt 3, så jag hoppas att vi ses i avsnitt 4. Lämna gärna en kommentar om ni har varit med om något liknande eller om ni har upplevt social fobi som har verkligen satt käppar i hjulet för er i ert vardagliga liv. Tack så jättemycket. Vi ses nästa video. Hej då!